22, 42. Det er problemløsning, så vi leser og begrunder og titter om vi forstår hva du mener. En boll studser til 80% av den høyd den slipper ifrån. Bollen slipper fra 2,5 meter. Hvor langt har bollen rørt seg totalt da den treffer gulvet for tredje gangen? Så slipp så. Her er bollen. Slipp så. Og sen tilbake da. Så. Andre gangen. Tredje gangen. Så her er 2,5. Det vet ikke vi her. Den her, det er 80% av 2,5 av kanskje jeg skal skrive der. Av 2,5. Og den her er 80% av 80% av 2,5. Ok, den der lengden. Så skal vi titta først. 80% av 2,5 meter. Så vad är 80%? Det är andelen. Så har vi andelen här. 80%. Eller 0,8. Vad är 2,5% är hela? Så har vi 2,5%. En meter. För att räkna delen. Vi multiplicerar helen, hela. Enligt den här trängen. Så har vi hela som är 2,5 meter. Multiplicerar med 0,8. Så får vi 2,5 multiplicerar med 0,8, så är det 2 meter. Det betyder den här är 2 meter, den där är 2 meter också. Nu ska vi titta på den tredje. Här vi titta på en annan penna där. Så har vi 80% av 2 meter egentligen. Därför den här är 2 meter. Så ska vi titta på andelen igen då. Andelen är fortfarande 80% eller 0,80 hela. Den här gången är 2 meter. Så delen, ni kan lösa den här på annat sätt också som jag har visat innan. Kanske jag kan göra det senare. Okej. Okay. Mm. Då har vi 2 meter multiplicerar 0,80 blir 1,6 meter. Så den här är 1,6 och den här också 1,6. Så adderar vi allting, så 2,5 adderar med 2 gånger 2, alltså 2 stycken där. Och sen vi har också 2 stycken 1,6. Det är 2,5 adderar med 4, adderar med 3,2, 9,7 meter. Så skulle jag räkna. Hur skulle man göra det på annat sätt så många av er kanske fortfarande skriver 100%. Jag skriver bara en gång och sen får ni fortsätta. 100% är 2,5 meter. Motsvarar inte lika med. Så skulle jag tänka att ni tänker också. 10% blir 0,025. Och då 80% blir det gånger 8 då. 0,25 meter multiplicerar med 8, så får vi 2 meter som vi har fått här då, exakt samma.
Och det kan ni göra på andra då också. Det finns en annat sätt att räkna. Kanske några vill räkna på det här sättet. 100% motsvarar 2,5%. 2,5 meter, förlåt. 80% motsvarar, det vet inte de, så skriver de x där. Sen gör de en ekvation. Proportionalitet heter den. X dividerat med 2,5 är lika med 80 dividerat med 100. Så man multiplicerar med 2,5 med 2,5. Så den här blir 1, så har vi x är lika med 0,8 multiplicerat med 2,5. Som är också 2 meter. Ser ni den här delen? Är exakt samma som vi har gjort från första början. Där. Så det finns olika sätt att göra. Ni får fortsätta. Men den som är viktigast att ni måste förstå är den första delen som jag har gjort här. Förstår ni inte, eller ni kan inte se den, då är det lite svårt att göra beräkningarna. Beräkningarna är inte så svårt att göra. Men hur man kommer dit, det är det svåraste att göra.